Därifrån vidare till ett läger vid namn Idomeni, och så heter även filmen. Den är i regi av David Aronovic och filmpremiär, biopremiär 25 september. Berberia. Ayman. Ska. Du är ju. Pa fotar en pelle och jag hörste när ni sen. Ej, kitchik. Pa malamsh. Pass. Alla navi. Att chuva med Almania pass. Ej, väl med navi. المانيا بلد تشتك اشتارها من ادي تعجب دير اشتارها عجيبا هات سيزار هاتي الله زهقتم انا سهر بحيوان تبغى بيقام سلاحاتي ابي من عب تك يا عطا صار صار Välkommen. Välkommen, välkommen. Tack så mycket. David Aronovic. Och det är ju en film om familjer i flyktingläger. Men, eller? Nu rynkar du lite på pankan. Nej, jag rynkar två familjer. Två familjer, precis. Men varför var då, för det var ganska tydligt i de här två scenerna som vi såg, varför var det så viktigt med barnens perspektiv? Jag skulle säga att filmen skildrar de vuxna och barnens parallella liv i de lägerna som de passerar längs vägen i Europa, längs vägen till Tyskland. Det är alltså två yazidiska familjer som vi följer som har varit flytt från folkmordet på yazidier i Irak 2014. Och det handlar också om just vad IS gör mot just dessa människor. Precis. Yazidier säger att de har varit utsatta med det folkmordet som nu skedde 2014 mot yazidier, som man kan säga är pågående eftersom så många yazidiska kvinnor och barn fortfarande befinner sig, som är försvunna eller fortfarande i IS fångenskap som slavar. Så är det 73:e folkmordet, den här folkgruppen, ganska liten folkgrupp, dryga miljonen som levt i Irak. Sa du det 73:e? Ja, det är det man säger i den. Det är det som man omtalar om, en katastrof, folkmord. Mm. Just tillbaka åter till barnen. Alltså det är väl via dem, det är klart att de vuxna har också drömmar, men via barnen så blir det på något sätt så konkret vad man drömmer om. Men jag har aldrig sett ett flygplan. Vad är det för något? Det var så extrema situationer som vi mötte familjerna och barnen under. Och de var så otroligt, den ena familjen som har 7 barn, varav 6. Den äldsta sonen hade kommit till Tyskland tidigare. Men mamma och pappa, som det var ändå en hel familj fortfarande. Den andra familjen är splittrad. De var så otroligt öppna och självklara mot oss. Så att vi fick en sån fantastisk kontakt. Och Pia Letto, som är fotograf, är också så känslig i hur hon... liksom, och vi närmar sig barnen. Mm. Vi hade också en idé om att vi skulle filma... Det var, på natten, och det är också det mesta i början av filmen är filmat på natten, och det blir också en speciell stämning och speciell närhet, intimitet tror jag, som uppstår där på i nätterna i lägen. Mm. Det har ju gjorts många dokumentärer, spelfilmer, det har skrivits mycket, det är artiklar, allt med böcker om livet i läger av den här sorten. Vad hoppas du uppnå med din? Jag kan säga att tidigare har gjort många filmer som handlar om system och förtryckande system. Den här filmen handlar egentligen inte så mycket om systemet, utan jag vill att den ska vara en opolitisk film som har en politisk kraft. Bra, tack. Tack.